Åh, vilket vackert väder. Nej men tjenare! Idag är vi då i Femnestalsberget. Och vi har det underbart som ni ser. Vi kan blicka upp mot backen. Som inte syns härifrån. Vi kan följa med. Vi följer med. Vi hänger med. Ja, vi kan ta lite... Berätta lite efter vägen. Ja, vi kan ta lite mode så länge. Idag valde jag det rosa understället. För att matcha till mina rosa strumpor. Mm. Ja, just det. Ja, här nu kan vi se i backen då. Mm. Där. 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 Ja, där har vi åt då. Som ni ser så... Vad tycker du om dagens träning? Jag tycker att det har varit ganska läskigt. Farligt och inte så... Vad har vi för väder här? Ja, man kan se regn blandat med regn. Som då lägger sig på brillorna som ett lager. Så att man sen kommer skuttande där i banan och inte har riktigt koll på vad man gör. Är det hårt eller? Ja, det är så att skidorna de sitter om man hade plogat bort all snö som är uppe på. Men nu satt de inte där. Men Ville, vad säger du? Ja! Jag säger att en bild ser mer än 1000 ord. Men vi kan börja med att krama ur min... Nu kör Nordberget ett hopp! Oj! Vart var det? Ja, och sen då... Har vi något sista ord här att säga? Ja, jag kan överlåta dem till dig. Tja! Då tackar vi för oss. Virre blogg... Du filmar ju fiskom! Hejdå! Hejdå! Vad ska vi se? Där uppe! Hej, vänta! Ska vi se?